Då går vi från PM till AM och det här är ett av AM-projekten vi driver nu inom metalliska materialprogrammet. Vi driver ganska många AM-projekt i Sverige då, va? Men det här är ett av dem, va? Chalmers, Höganäs, Siemens, RZ, Rioverken, Swerea, Kimap och lite Stockholms universitet är aktörerna i det här projektet. Så vi är väl mitt i det ungefärligen idag då, va? Jag tänkte jag skulle ge två slides om state of the art här. Nu är det laser, pulverbädd vi pratar om. Det är fokus i det här projektet, va? Det finns många teknologier, men det här är vad vi fokuserar, va? Går ut i världen idag och tittar och tar maskinleverantörerna står det, så har vi ungefär 13-14 legeringar, 20 pulver som är allmänt implementerade, kvalificerade för processer. Det finns mycket in-house, men det är det som finns idag. Jag skulle vilja säga så här, material som funkar här, de måste antingen vara, citat, svetsbara eller gjutbara. Typiska egenskaper. Det här är state of the art idag. Så här egenskaperna får du på avfabricerade detaljer när du går in och gör det i laser, pulverbädd och laser. Det här är som tekniken finns. Då låt oss se, är vi där själva? Ett sak som jag vill nämna också, det här. Alla säger att det här med 3D-printen är från CAD till tillverkning. Glöm det. Det är ett antal steg emellan, va? Det gäller att komma ihåg att de här stegen och de är centrala. Vi kan diskutera dem sen, vad de innebär och någon som har frågor. Så att det här är lite mer komplicerat än så. Det finns en sak som är viktig materialtekniskt. Är. När vi bygger på en platta, första du gör så avgör du en avspänningsglödning innan du ens plockar bort en pryl. Det är ett måste. Sen kan du värmebehandla detaljer, plästra, eventuell värmebehandling. Men det är följande steg. Designen och topologioptimeringen ligger före CAD:en, va? Okej. Jag jobbar mycket med detta på Chalmers. Jag vill inte beskriva, jag kan titta. Vi har två AM-maskiner, två från EOS, en M90, M200. Svea som är med här har en SLM Solutions. Stockholms universitet har en EOS-maskin och sen finns det en Arca-maskin uppe på vad heter det? Kima, men vi jobbar inte med EBM-processen i det här projektet då. Okej. Projektet innehåller lasersmältning i pulverbädd och det är liksom ett antal frågeställningar här. Jag har delat upp det här i två koncept, svårbyggda material. För mig är svårbyggda material egentligen det vi har metallurgiska faktorer vi måste ta speciellt hänsyn till. Till exempel att vi har en fasomvandlingskinetik som vi måste hantera i processen, va? Det är svårbyggda material. Lättbyggda material, det är ju sånt där vi kan snabbt gå in och titta med designmöjlighet, kvalitetskontroll. Jag ska ge exempel på detta. Det är material som egentligen inte fasomvandlar. Okej? Material och pulvertillverkning från labb till tillämpning är något vi tittar på. Vi har ett patent idag, Swerea IVF, där Chalmers-forskarna är med. Där vi har satt ett patent som jag tror det är Europa på ett patent idag, som ligger på hur man gör mixade pulver för AM. Så får ni prata med oss. Och vi tittar på pulveregenskaper när det gäller reologi och gjutkemi, till exempel hur vi kan hantera återvänt pulver. Lite. Svårbyggda material, då är det ju så, hur jobbar vi med det här? Ja, men då måste vi börja med simulera beräkningar och då jobbar vi brett idag med olika beräkningsmetoder, framförallt GMAT Pro där vi kan skanna igenom i stort sett alla materialsammansättningar för nickelbasmaterial för att se, ja, men var ligger detta? Ni ska veta ut och där finns det fortfarande redan ett antal patent som är tagna på området, så det gäller att kunna gå runt dem. Tror inte att ni kan ta ut vilket som helst, va? Här ser ni på exempel på byggen som vi då gör. Här är ett gäng med provstavar vi har lagt på i vår stora EOS-maskin där vi lägger upp de här olika geometrier. Här är rostfritt stål. Materialet här är rostfritt pulver från Höganäs. Det är inte från maskintillverkarna. 316. Så har vi testobjekt som är körda på IVF. Sepper, det finns någonstans här. Olika delar. Och prover vi kör i vår lilla EOS-maskin. Olika prover. Så det betyder att vi jobbar med ett ganska stort program där vi trycker in den här typen av material och ser var är vi då. Och då gör vi inte, det är intressant, nu har vi gått in på pulvertillverkarens material, tittat på det och vi tagit bort, gått ifrån maskintillverkarens pulver. Det är ett första steg. Var är vi då? Vi är här. EOS 316 som är kvalificerat. När vi tittar på detta optisk mikroskopi så blir tätheten 99,995 plus minus 0,05. Gör vi optisk mikroskopi på det här med höganäsmaterial så ligger det på 99,962. Det är defektfritt, va? Vi har inga defekter i princip i det här materialet. Vi bygger hög kvalitet.
Och det här är egenskaper på höghastighetsbuller. Det är klart att elektrolytläsa prov här, så kolumnär struktur, smältbord, så man ser saker i mikrostrukturer. Men det är en annan fråga. Men materialet är porfritt i praktiken. Vi får brottsgränser 514 plus minus 18 ampa. Vi får brottsgränser 635 plus minus 2 ampa. Vi har förlängning 36 plus minus 1. Det här är det på de byggen vi gör idag. Kom inte säga att inte detta funkar. Där är vi idag. Okej. Det andra är ju material- och pulverutveckling. Experiment som vidareförlär från patent. Här man jobbar med hur vi kan loopa det här snabbt. Ola kan prata mer om det här utan att gå in på detaljer. Men när vi testar lite olika blandningar, brett och prover byggda, alltså där har vi lite utmaningar, men konceptet finns där att försöka göra saker och ting inte bara med fullt föreliggande material utan gå med pulverblandningar där vi gör saker i processen och bildar våra material. Va? Det öppnar upp helt nya möjligheter. Sen pulveregenskaper, det är det sista jag ska prata om här. I det här är det ju ett antal frågor som är viktiga. Det kommer lite med återvinningsfrågor här, men vi tittar ju på pulveregenskaperna i projektet också. Och det är två frågor, alltså det här med reologi, det som har egentligen med att du breder ut ett pulver i en pulverväv, va? Och sen det här med ytkemin, ytegenskaperna. Alltså vad har vi för pulverytor före en process? Vad kan hända i processen? Då har vi ju tekniker för att titta på det här. Det är ett pågående. Man kan säga att det är grundläggande klart för pulvergas och god byggbarhet i kommande. Det finns lite reologibitar vi tittar på. Det är pulverreologi, hur alltså reologin är i flöde. Man ska veta att teknikerna i de här maskinerna skiljer sig lite olika. Jag kan komma till detta sen. Och det är väldigt, här har vi pulveryta. Det är klart att en pulveryta, beroende på vad vi tar i pulver sen, så kommer den vara uppe i en hög temperatur i en atmosfär. Det kommer hända saker med pulverytan i processen. Det är ofrånkomligt. Det är bara frågan vilken betydelse det har, men det vet vi att det är så. Så det finns ett antal fakta här jag vill slå fast. Det betyder att när vi har ett pulver in, för att bygga en pulverbädd laser, så optimerar vi alltid för processen maskintyp. Så vill jag bygga i den maskintypen måste jag hålla mig till den maskintypen för att digitalisera. Tro inte att jag kan flytta från maskintyp A till maskintyp B, då går det åt skogen. Det andra, pulver påverkas i processen, det vet vi. Frågan vilken betydelse det har. Hur, vad, varför, vi har viss kunskap kring det, men det här är någonting vi behöver jobba ytterligare med, va? Och vilken betydelse det har för kvalitetsperspektiv då. Men vi vet att det är så. Räcker så. Mm. Så att, ja, vi har hunnit ganska långt. Vi har material, vi kommer gå in med nya material. Vi har optimerade processdata för en del saker att bygga. Och nu kommer vi gå ganska snabbt framåt. Så frågan gäller att hänga på tåget. För det kommer gå fort, jag lovar er. Det är inte ett projekt vi rullar tillsammans med Svea-gruppen. Det är flera projekt vi kommer mata på med en hastighet som det gäller att hänga på tåget. Frågor till Lars? Här har vi en fråga. Vi har en fråga. Intressant Lars, det du säger på slutet här tycker jag låter väldigt spännande. Som konstruktör så har du alltså inte friheten att designa för funktion, utan du är tvungen fortfarande att designa för process. Ja, det är väl riktigt så. Alltså det finns ju för funktion, men det, ja, men du måste ju förstå att det är också den biten som du och jag hade diskussion, va? Jag menar, och vi menar, om vi tittar på det här efter att jag har jobbat med det lite nu då, va, så säger vi det att konstruktion och beredning och liknande måste integreras. Det måste vara fullständig integration av process, material och konstruktion. Du kan inte ha en konstruktionssal och ligga där borta och skicka information. Det kommer inte att funka. Du måste in med konstruktionen i processen. Så att jag tror det kan vara viktigt att veta det här. Om du tittar på det, jag vet inte vilka erfarenheter alla andra har, men om vi har ett koncept i CAD, från CAD till exempel, och innan det så är det solidmodeller och det ligger det kanske en topologioptimering in och sen en CAD-modell. Va? Den CAD-modellen måste vi plocka in bredare i en STL-fil och då gör vi det, jag menar, flera av oss, IVF har det, många, det finns andra program, men vi använder Magix som är utvecklad av Materialize, som är ett av de stora programmen inom området. Där gör du din beredning.
Där sätter du upp din detalj. Det första som kan hända det är att du får in CAD-filen, SDL-filen och den är korrupt. Du måste justera den. Det finns alltså, det är inte säkert den är riktig. Du måste kanske göra om de här trianglarna för att överhuvudtaget, det är det första. Sen måste du orientera en pryl, sätta upp dina stödstrukturer och göra din beredning så du egentligen preparerar det här bygget din såg. Det måste du göra. Och då finns det designregler där, hur du kan sätta dina detaljer. Och hur, vilka egenskaper du får, vilka geometrier som funkar, vilka ytbeskaffenheter som funkar beroende på hur du orienterar det här. Och det menar jag på, då måste ju en konstruktör veta detta, eller hur? Om inte konstruktören förstår vad det som ligger i beredningen så måste man ändå i den här programvaran göra om vad konstruktören har gjort. Är ni med? Och det här, så att det där är liksom utmaningen. Dessa konstruktioner måste göras om, va? Okej. Hej. Björkvin från Uppsala. I ditt förra föredrag då nämnde du 4 nanometer oxid på pulvret. Ja, det har du här ungefär också. Hur kontrollerar du oxidhalten av slutprodukten i det här fallet? Alltså, de som är maskinbyggare gör ju inte det idag, va? Utan det är någonting vi är inne och tittar på, va? Alltså, biten är då att du, har du byggt det här? Och så du tar ett pulver och så mäter du syrehalten efter och så kommer du inte se någon skillnad, markant skillnad i totalsyre, men du får en omfördelning av ytoxidprodukterna i samband med processen. Men det betyder att du har avsevärd syremängd i slutprodukten i det här fallet då? Nej, du får inte större syremängd i slutprodukten när du har ingående pulvret, men du kommer omfördela ytsyret. Absolut, men det har du kvar då med andra ord. Ja, det kan du kvar. Du får omfördela, för risken är ju att du tar det från järnoxiden till andra stabila oxider. Och sen är vilken betydelse har det för egenskaperna. Det blir alltså materialberoende om det är viktigt eller inte. Vi pratar sen. Jag ska säga en sak. Vi har ett projekt där vi tittar på detta, men det är ett bilateralt projekt med Aga Linde som finansierar en doktorand hos oss bilateralt där vi kommer gå in tillsammans med dem och jobba med atmosfären i de här processerna och utrustningarna. Bra, tack.